Caroline Persson fuskade i Robinson 2023, erkänner nu vad hon gjorde. Caroline Persson avslöjar nu att hon fuskade under Robinson-inspelningarna. I en intervju med Hent berättar hon om tillfället där hon bröt mot reglerna. Vi blev tillsagda på skarpen flera gånger, säger Caroline till Hent. Caroline Persson fuskade i Robinson 2023, berättar själv. I en video på TikTok avslöjar nu Caroline en detalj som de flesta av tittarna nog inte känner till. Hon har nämligen fuskat. Den observant tittaren kan ha lagt märke till händelsen som uppstod under auktionsmomentet här om veckan. Reglerna var tydliga när Anders Lundin, 64, auktionerade ut olika priser som deltagarna kunde buda på. Ni får inte dela, ni får inte säga vi köper den tillsammans. Ni måste konsumera det här, sa Anders i programmet. Men inzoomade bilder visar nu att Caroline samt några av hennes vänner bröt mot reglerna. I klippet syns Caroline skicka vidare något ätbart med diskreta rörelser. Någon som märkte, var livrädd att Anders skulle skälla ut mig, skriver hon till klippet. När Hent når Caroline berättar hon att produktionen la märke till fuskandet och reagerade starkt. Sanna ville dela med sig av sin choklad som hon vann, för hon skulle ändå aldrig få i sig hela, så hon gav till mig i smyg bakom ryggen. Sen började jag skicka runt den i smyg till de andra. Jag låtsades hålla för munnen och se chockad ut för att kunna tugga utan att någon såg, haha. Produktionen skrek på oss att de såg att vi skickade runt något. De trodde det var pengar först, men vi blev tillsagda på skarpen flera gånger, skriver Caroline och fortsätter. Jag viskade till de andra, men jag glömde helt bort att vi hade mikrofoner på oss som produktionen hörde allt vi sa i. Men det var bara kul, lite småfusk har ingen dött av, tyckte det var askul. När man är så där hungrig skiter man i och vill bara få i sig allt. Det var ganska mycket fusk, den där auktionen, men jag vill inte kasta någon annan under bussen, kan bara säga det där lilla som jag gjorde, haha. Sanningen om Dennis Boelius och Caroline Perssons relation. Något som Caroline har haft stora framgångar med är, som tidigare nämnt, det sociala spelet. Hon har kommit många nära på ön, bland annat Dennis Boelius, 43. I ett tidigare avsnitt fick vi se hur Dennis och Caroline kom varandra på djupet, något som Dennis menade kändes flörtigt. Det var absolut flörtigt. Det hade kunnat gå väldigt långt, tror jag, intimt, om inte hon hade haft pojkvän hemma i Sverige. Vi fattade lite tycke där, kan man säga, vi ska nog på dejt snart, sa Dennis till Hent. Caroline däremot dementerade att något mer än vänskapligt skulle finnas i luften mellan dem. Jag älskar Dennis och tror vi kommer finnas i varandras liv länge, man får så starka känslor för varandra på ön när man blir så tajta, även om det i detta fall bara var vänskapligt från min sida.